Hejsan bästa bibliotekarie eller informatiker. Mitt namn är Johanna Björkell och jag är pedagog och IT-pedagog och forskar inom digital design. Vi ska idag prata om Universal Design for Learning i biblioteket. Och Universal Design for Learning finns än så länge, inte vad jag vet, inom biblioteket, utan det här är någonting som finns och frodas inom utbildningssidan, men som jag har tagit lite hjälp här för att se hur man ska kunna tillämpa det här i biblioteket. Först ska vi titta på Barriers to Learning and Social Participation. Och jag gillar det här. Det är det nya, mer korrekta sättet att prata om inlärningsutmaningar. Och här ser ni då att man har satt med det här med social participation, det vill säga hinder för lärande och socialt deltagande. Och då utökar man ju lite det här begreppet på vad en inlärningsutmaning är. Fysiska hinder eller psykosociala hinder och så vidare. Här ska vi först titta på en sån här bild som jag brukar visa till lärarstuderande och fundera på det här med, i verkligheten så 3 besökare på biblioteket kan se exakt likadana ut, så kan man helt ha olika förutsättningar för att kunna ta till sig vad biblioteket har att erbjuda. Och att biblioteket i sig själv utgör ett form av hinder faktiskt, för att det finns så starka koncept och tankar och system kring hur ett bibliotek fungerar. På den här bilden då till exempel så har vi då 3 olika besökare. En besökare står i en grop och ser inte alls över det här staketet. Den andra besökaren står på en låda och ser just över staketet. Medan den tredje besökaren så har redan en massa lådor. Och för att kanske exemplifiera det här kan vi säga då att det är ett barn som kommer in till biblioteket. Barnet med en massa lådor så kan ha högt utbildade föräldrar, har blivit läst till som barn, har starkt ordförråd, kan redan andra språk, har varit i bibliotek många gånger genom som uppväxt, har böcker hemma, blir läst för, har lärt sig kanske att läsa tidigt till många lådor. Här skulle man också kunna ta liksom kulturell och språklig tillhörighet också. Den hör till valtaväestö på något sätt. Och då gör det här att just ditt bibliotek är lättare tillgängligt för just den besökaren. Sen då den här som har en låda så kanske inte har fått det här, men den kanske har haft en dagisuppväxt till exempel, där dagiset har haft ett stort fokus på läsning och böcker. Och då kanske den just tar sig över ribban. Medan den sista besökaren kanske är ett barn från en annan kultur med annat språk, kanske med någon funktionsnedsättning eller annat. Och då helt plötsligt har vi enorma hinder som har staplat upp sig för den här eleven. Eller grävt en grop. Vad lärare ofta tänker att de behöver göra så är den här bild nummer 2 med equality. Att jag som lärare, eller du nu som bibliotekarie, så måste ge exakt samma service åt alla. Det här är allt på ett sätt helt felaktigt. Dels på grund av att det blir sällan så i alla fall. Och också det här med att den där sista besökaren så kommer fortfarande inte upp över staketet. Så vi har som fortfarande inte uppnått jämlik tillgång för alla. Om vi då tittar på equity-bilden så då har vi helt plötsligt tagit bort lådorna för den elev som redan har det. Och med det kanske man kan tänka att det betyder ju inte att man ignorerar den besökaren helt och hållet, utan bara det att den får lite mindre uppmärksamhet. Medan då den här besökaren som har en låda klarar sig helt bra. Medan man har gett flera lådor till det här barnet som då behöver det, eller den här besökaren. Och här kan man liksom tänka sig så här också, det här är kanske bilden av accessibility, tillgänglighet överhuvudtaget, saavutettavuus, esteetön. Och egentligen kanske inte esteetön, utan saavutettavuus. Och här har man då alltså på något sätt gett mera verktyg till den ena eleven, kanske mera tid, kanske mera olika sätt att ta till sig information på och så vidare. Men jag gillar den här sista bilden för den visar på att det där staketet i sig själv så utgör ju som ett hinder och frågan är kan vi ta bort det hindret helt och hållet. Så friheten i den sista bilden gillar jag. Sen så finns det ju liksom, om man tar den här metaforen för långt så kan man ju tänka sig att men att kan inte då de här eleverna skada sig eller de här barnen skada sig? Och då kan jag visa er en följande version av det här. Och här har man då satt till hönsgaller istället. Och en annan tanke skulle också kunna vara att man sätter ett plexiglas till exempel emellan. Fundera på var det biblioteket systemiskt
finns hinder för lärande och socialt deltagande. Då behöver vi kanske se på tillgänglighet, saavutettavuus, esteetön, oleskelu. Och det här blir alltså en reaktiv anpassning där man alltså på ett sätt först i efterhand eller under pågående tillfälle reaktivt skapar alternativ för specifika besökare. Och det här så är inte helt bra av en massa olika orsaker. Och det är ju jättebra, men de här specifika insatserna så gör ju då att man omedvetet eller medvetet pekar ut de här deltagarna som i behov av hjälp. Och för då besökare med ADHD, dyslexi, autism eller annat, sånt här som inte syns utanpå, så kan det här ju upplevas som utpekande på olika sätt, att man då tänker sig att man ger ett papper åt sådana elever till exempel, och bara de får det där pappret. Tillgänglighet och universal design for learning är nu inte samma sak. Bara som en påminnelse. Men om vi tittar då på universal design for learning, så tänker man att man då designar den här miljön från början så att den är tillgänglig för alla besökare. Så man behöver inte göra särskilda anpassningar sen vartefter. Då fokuserar man som på att skapa mera olika sätt, fler sätt att visa på information och kunskap och att engagera dem, och att man ger de här anpassningarna eller gör dem tillgängliga för alla. Och jag ska sen ge exempel på hur man kan göra det. Här är då de här grundprinciperna. Mångfald i sättet att presentera information, mångfald i sättet att uttrycka kunskap, det vill säga för besökaren att uttrycka kunskap, mångfald i sättet att engagera besökare. Skulle det här vara specifikt för undervisning, så skulle det vara mångfaldiga sätt att bedöma den där kunskapen också. Men just för biblioteket blir det då sen att engagera den här besökaren. Man kartlägger och planerar, och sen vi hittar fler sätt att presentera information och visa kunskap, och att man funderar på sen också hur teknologin och det digitala spelar in här. Och sen det där att man sätter med sån här utvärdering och feedback. För många gånger när man inte behöver ha någon anpassning själv, så är det ju lätt hänt att man skapar anpassningar som sist och slutligen inte fungerar. Så om man inte tar tillbaka en sån här feedback loop och funderar på att vad är det egentligen som det här leder till. För vi hjälper inte alltid, vi kan också hjälpa. Om vi då har de här 3 huvudpelarna, vad skulle man då kunna göra? Mångsidiga format, e-böcker, ljudböcker, taktila böcker och videomaterial. Och fundera på hur du visualiserar till exempel tillgång till e-böcker i miljön. För de blir ju inte synliga annars. Att fundera hur du ska kunna synliggöra det här. Finns det en display? Finns det QR-koder till böcker som man kanske har en sån här liten utställning av? Och så vidare. Flerspråkighet brukar ju i vårt land inte vara ett så stort problem för finska och svenska, men sen engelska och sen andra språk från de stora grupper av invandrare till exempel som vi har. Att finns det tillgängligt? Och om inte det i ditt bibliotek finns tillgängligt, visar man på något annat sätt hur man till exempel kan fjärrlåna material på sitt eget språk till exempel, eller e-böcker och så vidare. Tillgängliga gränssnitt, och det här är de här digitala resurserna, och här så vill jag visa dig på den här Web Content Accessibility Guidelines, och det här är någonting som du som är med på biblioteket och planerar och genomför de här digitala lösningarna tittar på. Och sen det här med visuellt stöd. Och här gillar jag ju det här med att man har bilder och färgkoder till exempel för att guida besökare, och min favorit är fortfarande också att ålderskategorisera till exempel barnbiblioteket snarare än enligt tema eller liknande. Som förälder kan jag säga att det är mycket roligare att komma in någonstans där jag kan skippa en hel del av hyllorna och gå rakt på de hyllor som passar för mitt barn, för att någon annan har fattat de besluten redan. Sen då, handling och uttrycken. Här finns då olika sådana här exempel på vad man kan göra med digitala verktyg, workshops och sen det här med hjälpmedel och stöd. Och här finns det alltså mycket mer att gå in på, men i den här videon hinner vi tyvärr inte det. Engagemang. Öva er på det här med psykologisk trygghet. Hur skapar man psykologisk trygghet till att börja med? Det här behöver vara en hel workshop för bibliotekspersonalen som ni inte ska underskatta, för det här är fantastiskt för många olika kategorier av människor. De har flexibla utrymmen, och speciellt på barnavdelningen tänker jag. Program och aktiviteter. Det finns mycket som man kan göra här, och jag ska visa er hur du kan leta efter mer av de här. Och sen det här med att ge besökare möjlighet att upptäcka och lära på egna villkor som har självständiga aktiviteter. Men dock aktiviteter.
Här finns då lite exempel på vad man kan göra på barnavdelningen. Sagostunder med visuellt stöd och lugna sensoriska zoner. Man kanske kan vara med på sagostunder men man sitter inne i en boll eller man sitter inne i ett yogatyg eller man kanske har sån här, vet ni, avgränsade hytter som man ser ofta på universitet eller sån här större. Du sitter liksom lite in för dig själv men du får fortfarande vara med. Här med äldre besökare, förstorade böcker, ljudböcker och tillgång till att lyssna på ljudböckerna också där. Så hörlurar, för det är inte så att äldre personer har med sig dem. Och det här med då digimentorointi eller tutorointi, eller digistöd av olika slag. Och sen då det här digitala, och att den här digitala plattformen är intuitiv och att du faktiskt på biblioteket förkroppsligar de här digitala lösningarna på olika sätt. För de syns ofta inte i bibliotek. Om man då gör informationen tillgänglig på olika sätt, så här finns då lite olika tips på hur man kan göra det. Här har jag då alltså tagit fram på ett sätt, alltså hur man kan använda det på en barnavdelning. Så det här är nu då vad man kan specifikt göra på en barnavdelning. Och jag ska visa dig hur du kan göra det på andra avdelningar också. Och att du kan få ut mer också av de här listorna. Och om det är någonting som du inte riktigt tänker att du vet vad det här betyder. Kom ihåg att du får den här föreläsningen också med den här videon. Länken finns i beskrivningen. Och på Livoppi så finns den i Moodle. Här finns då på de här 3 pelarna olika exempel för just barnavdelningen och lite tips och tricks med hur man kan göra. Här finns också några tips på aktiviteter, sinnesbanor, mysterieklubbar, berättarhörn, pysseldagar och så vidare. Och att just knyta an till då böckerna och boken specifikt. Ja, källan för allt detta då. ChatGPT, gott folk. Det finns inte inom biblioteket det här hittills. Jag har försökt leta, jag har inte hittat någonting. Så jag bara frågar ChatGPT helt enkelt att hur kan man, jag tror min prompt var att hur kan man anpassa biblioteksverksamhet till principer för Universal Design for Learning. Och ChatGPT har alltså spottat ur sig allt det här som vi tittade på tidigare. Vilket betyder att du kan gå in i en AI och fråga mera själv. Hur kan jag i skönlitteraturavdelningen infoga principer för Universal Design for Learning? Jag har en bokpresentation ikväll. Hur kan jag göra den här bokpresentationstillfället med besökare mer utformat enligt principer för Universal Design for Learning. Där till exempel i den här barnavdelningsgrejen så stod det liksom med höj- och sänkbara bord. Och där så om man känner att jag vet inte riktigt varför det här skulle vara en bra lösning, så frågar du av ChatGPT. Om jag liksom för att använda principer för UDL på barnavdelningen väljer att sätta dit höj- och sänkbara bord. Hur ska jag motivera detta för en finansiär till exempel? Eller hur ska jag beskriva vad nyttan av det här är? Och så får du hjälp av ChatGPT. Skapa en planering för ett tillfälle där vi ska ha sagostund med barn i åldern 4-6 år och hur jag kan göra det här tillfället mer enligt principer för Universal Design for Learning. Sitt nu inte själv med de här sakerna och nej, du behöver inte läsa. Jag har satt till lite bokrekommendationer här. Dessutom har jag satt till fler. Men det intressanta med de här resurserna så är ju att de är tänkta för utbildning. Så att det finns inte för biblioteket. Så nu, gott folk, får du gå ut och inse att, och jag kan ju berätta hur jag har gjort det i min egen undervisning till exempel. Jag har suttit själv och läst in texter, uppgiftsbeskrivningar har jag läst in som ljudfiler. Jag ger feedback i ljud- och videoformat, lite varierande på uppgift och möjlighet. Jag ger alltså materialet på många olika plan. De får det i textformat, de får det i e-boksformat, de får det uppläst för sig. Allihopa. Säg det är inte Celia att jag behöver höra av mig en månad på förhand för att få det inläst för just den här ena studeranden. Utom jag har läst in liksom relevanta bitar själv så att det finns som en ljudfil. Och här kan vi börja prata upphovsrätt, of course. Men poängen är fortfarande att det är inte bara besökaren för din del. Det är inte bara besökaren som har någon specifik inlärningsutmaning eller utmaning för liksom hinder för deltagande och socialt deltagande, utan det handlar om att alla besökare får den här samma tillgången till det här alternativa materialet. Så för mig och mina studerande så får alla studerande tillgång till ljudfilen och då kan de sen, om de är föräldrar, om de är
ståendevårdare, om de är i arbetslivet, om de är gymmare, om de är utågåare, så har de alltså möjlighet att lyssna till de här texterna istället för, eller den här uppgiftsbeskrivningen, istället för att bara läsa. Så att det kan utnyttjas av många fler, och då pekar du inte ut den enskilda deltagaren som faktiskt har en specifik utmaning, utan det är alltså upp till var och en att kunna använda sig av de här tillgänglighetsaspekterna. Så välkommen med i Universal Design for Learning. Jag känner att det är ett litet liksom anarkistiskt sätt att se på världen. Att vi egentligen ger tillmötesgående arbetssätt, attityder, material, funktioner, servicer, tjänster till alla, istället för att bara ge dem till vissa enskilda på basen av deras specifika behov just då. Så välkommen med i en revolution där alla av olika orsaker på olika tillfällen i livet har behov av stöd och hjälp.